Tänk om det fanns en plats med ett heltäckande urval av många olika konferensanläggningar för helt olika behov. En plats som också erbjuder alla tänkbara utomhusaktiviteter. Och tänk om den platsen också är lättillgänglig, ungefär en halvtimme från Stockholm City, så att du slipper onödiga resor eller övernattningar. Och tänk om den platsen är unik eftersom företagen inom konferens och aktiviteter där känner varandra väl och arbetar kreativt för att skräddarsy just dina konferensbehov. Men nu behöver du inte fundera längre. Välkommen till mitt Vaxholm, skärgårdens huvudstad. Den perfekta platsen för konferenser, aktiviteter och återhämtning.